Nu kör vi. Här kommer TV4:s första bingolottospel genom tiderna. Ettan, det är alltså brickan längst till vänster ni ska spela på nu. Och här kommer första numret. Lycka till allihopa nu. Bertil 1515. Här har du nummer 8, då öppnar vi den. Här kommer den. Fint. Ja, det blir ju frugan glad för, ser du. Va? Det låter bra. Titta här ska du se, du har vunnit smycken från Hallbergs. Passar perfekt. Bismarcks collier, 15 grams 18 karats guld. Det är du. 3000 kronor är det värt och dessutom ett armband till för 1500 kronor. Det är du. Det fick frugan nu. Det tackar vi särskilt för. Ja. För hon har verkligen, hon är toppen vet du, min fruga. Grattis Folke, hälsa henne så gott. Hej med dig. Hej då. Hej då. Här kommer den. Har du sett? Ja. Du har vunnit en vattensäng. Ja. Kommer här. Älskade vän, nu har du vunnit stegen. Och nu öppnar jag här nere för det är redan ditt va? Det är alltså guldvaror här nere från Albrechts guld. Det har du redan vunnit. Ja. Nu får du välja mellan B och C. Du har 50% chans att vinna en resa för 5000 med Always. Och gör du inte det får du en t-shirt. Och då är det stopp, då får du inte gå vidare. Vad tar du, B eller C? Ja, jag tar B. Du tar B. 50% chans att komma iväg på en resa för 5000. Ska vi öppna? Ja. Här kommer den. Nej! Va? Ja, men det är bra ändå. Ja, det är bra. Titta, om du hade tagit C här du. Resan. Ja. Och då hade du fått gå vidare och bilen här uppe och allting. Tillbaka till Göteborg då, det nya program, nya tävlingsprogram i TV4 senare ikväll. Men det fina med det här tävlingsprogrammet är ju att alla kan sitta hemma och tävla med sig själv så att säga. Här kan man vara med, tittar man inte bara på ett helt gäng som tävlar eller några andra. Utan här är alla med utan att förringa några andra tävlingsprogram så är det här lite annorlunda. Det är väl första gången någonsin i TV som man kan vara med på det här viset. Är du beredd? Här kommer den. Ja, det var inte dåligt. Nej, titta vad du har vunnit nu. Ser du en fin, en fantastiskt fin servis. En så kallad Anna-servis i fältspatsporslin med elfenbensglasyr. Det var inte dåligt det. Duka, en sån här underbart härlig servis. Och då får jag skaffa mig ett pund till mig och kan bjuda på kaffe då. Ja, vad du gör. Det är bra. Ja, hej med dig. Hej. Ja, bra. Hallå, ja. Hallå, ja. Vem är du? Ulla Jansson från Skara. Vad härligt, Ulla. Välkommen. Tackar, tackar. Från Skara. Ja. Du är från samma ställe som Bertu. Ja, det är jag, du. Tycker han sköter sig? Ja, och han är inte så dum precis. Nej, jag menar det. Han höll ju ett väldigt fint tal där. Såg du det på tv? Nej, jag gjorde inte det. Alltså, gjorde du inte? Nej. Men det är väl härligt att ha en vanlig skaraborgare som riksdagsman? Jo, visst är det det. Ja. Du är en ungdomsledare, har alltid varit, och det är ungdomen som gäller. Här har vi nummer 1. Ska vi se vad du får. Det är den här som jag håller på att riva ner. Här ska du se. Titta här du. Du har vunnit jeans från Beavers. Jeans från Beavers. Jeansjacka, jeansskjorta, jeansbyxor. Inte bara för dig, utan för tre personer till. Det är ett sammanlagt värde av 6 000 kronor. Du kommer att gå i jeans hela ditt liv. Beavers jeans alltså för 6 000 kronor. Grattis. Ja du. Aha. Där fick du det där fantastiska priset. Fri resa tur och retur till Göteborg. Tackar. Med fribiljettet till Skandinavien. Vi ska nämligen ha en jättestor avslutningsbingogala den 4/1 dagen före 13-dagen på Skandinavium. Och det vet ni så kanske på bilden här. Vi hade det förra året. Det var 11 000 människor i Skandinavien. Fantastisk kväll. Du har alltså vunnit allting som man kan få för det där. Hade du kommit utanför och fått det, du får inkvartering på Hotell Liseberg. Och du får resa med SJ. Var bor du? Frölunda. I Frölunda. Vi ska fixa då. Kan du ha spårvagnen? Ja, det är bra. Det är bra. Ja, det är härligt. Nu står vårt husband beredd att avsluta den här sändningen för den här första lördagen.
Tyckte ni gick bra? Jag tycker nästan det, va? Hoppas ni blir lika förtjusta ute i Sverige som göteborgarna har blivit av Bingolotto. Vi ses igen nästa lördag klockan 18. Spotlight avslutar det hela. Tack för att ni kom. Hej då.